Daniel Brodin, varmt välkommen hem till Djurgården. Tack så mycket. Känslan att vara tillbaka på Hovet? Jag är jätteglad. Känns jättekul och ser verkligen fram emot vad som ska komma här. Först nu träffa alla grabbar och ledare och sen börja köra igång här. Ja, för det första dagen tillbaka på Hovet idag. Redan många bekanta ansikten förstår jag. Ja, precis. Jag har varit här många år innan så det var lite roligt direkt när man klev in för dörren så kände man igen någon och sen så dök det upp flera så det var jäkligt kul. 3 år har ju gått sedan du senast spelade här. En hel del har hänt i din karriär kan jag tänka mig, det kan vi komma in på lite senare. Men om vi blickar tillbaka, 3 år sedan så var det här att spela SM-final med Djurgården. Nu kommer du tillbaka i en annan period i föreningen. Hela laget degraderar till Hockeyallsvenskan. Hur ser du på den utmaning och uppgift som nu ligger framför? Vi vill väl tillbaks dit där vi var för 3 år sedan och nu blev det som det blev. Vi kommer spela i Allsvenskan nästa år. Jag försöker se framåt. Tycker det liksom ska bli kul, en utmaning. Tror vi kommer att få upp ett bra lag med bra spelare och bra personer liksom och ska bli kul att sätta igång och se vart vi är någonstans och se vart vi vill gå liksom. Du skrev på för Djurgården redan säsongens gång i januari innan degraderingen blev ett faktum. Hur har diskussionerna gått mellan dig och KG och den övriga sportsliga ledningen därefter? Nej, men när jag skrev på så låg Djurgården, jag tror det var 15-16 poäng understreck liksom och jag ställde mig väl in på 2 scenarier liksom, antingen SHL eller Hockeyallsvenskan och sen när det vart Allsvenskan så ändrades inte mitt mindset så mycket utan jag kände att jag vill spela här liksom och så var det lite diskussioner såklart och sen så gick det fort och sen så kom vi överens och jag skrev på. Jag har hela tiden sagt liksom att när jag skrev på att jag har en bra känsla i magen och jag brukar gå på min magkänsla och det känns fortfarande bra. Och du är ju inte ensam att komma hem till Djurgården utan du får ju även sällskap av Marcus Kryger, en spelare och en person som jag vet att du har ju en rejäl bakgrund. Ja, precis. Vi lärde ju känna varandra, ja, när var det då? Det var, kan det ha varit då? 14 kanske. Sen har vi följt varandra både i skolan 7 till 9 och sen var vi här i junior tillsammans. Och även en av mina bästa kompisar liksom. Så det känns ju också jäkligt kul liksom. Vi pratar mycket om att få komma tillbaka hit tillsammans och spela ihop och nu är det verklighet och jag tror jag pratar med honom också att vi ser båda fram emot att komma hit liksom och spela ihop och vara tillbaka här på Hovet. Ja, för det här blir en återkomst för en del. Tittar vi de senaste 3 åren så har du spelat i schweiziska ligan. Vad kan du berätta om de här åren i din karriär? Vad har du fått vara med om? Nej, men som sagt, jag hade ett kanonår här i Djurgården sista året. Kom tillbaka från en stor knäskada, liksom, visste inte riktigt hur jag skulle ligga till. Men gick jättebra, fick spela med en annan bra kompis, Jakob Josefsson. Det gick jättebra. En klubb där då, Friborg Gotteron, fick upp ögonen för mig. Och jag skrev på och visste inte så mycket vad jag skulle vänta mig. Liksom. Jag hade ingen koll på den ligan eller så, men kom dit och vi var väl liksom ett nedre delen av ligan lag liksom och men att tagit steg varje år och nu i år slutar vi 2:a och åkte ut i semifinal då mot Kryger då men tycker väl liksom att det är väl lite annat spel där, har vi fått en mer roll liksom, offensiv roll liksom, som import får man spelar ganska mycket liksom, det är ganska mycket press liksom att man ska leverera. Sen tror jag även var nyttigt för
för mig och min fru och mina två döttrar som vi har bott utomlands. Min dotter har gått på fransk engelsk dagis liksom. Hon har lärt sig jättemycket. Min fru har tagit ett jäkligt stort ansvar med barnen liksom och inte har samma hjälp. Om man ska ringa någon då är det på engelska eller franska liksom och sådär. Sen har jag fått en jäkla massa bra kompisar liksom, som jag kommer vilja behålla hela livet. Men nu just nu kände vi att det var dags att flytta hem. Vi kände att både för mig, för henne och för barnen så känns det liksom, det känns rätt timing i livet. Och alla är jätteglada och alla ser fram emot första matchen här. Så ja, det känns kanon. Många upplevelser både på och utanför isen som ni tar med er hem, förstår jag. Om vi kollar på spelaren Daniel Brodin kontra den som lämnade för 3 år sedan, vad är det för typ av spelare som kommer hem idag? Samma hoppas jag. Nej, men sen har det gått 3 år liksom. Jag hoppas att liksom han har blivit kanske lite smartare kanske. Annars så tror jag inte det har förändrats så mycket. Du har även fått vara med om och uppleva ett OS nu i våras. Hur var det? Det var speciellt. Fick samtalet sent en kväll och trodde inte det var sant liksom. Vart jätteglad. Så åkte man dit, det var mycket innan liksom, man skulle fylla i. Det var QR-koder och det var passet skulle in och det var man skulle ta tempen varje dag och så här. Det var mycket sånt innan liksom. Sen så rullade det på och sen så var det dags att samlas på Arlanda och vi körde karantän innan och sen kom vi dit, var det några som åkte dit på testet direkt men vart utsläppta och sen när man väl var i byn kändes det som att man kunde slappna av på något sätt och sjukt häftig upplevelse det här med byn liksom, som alla har pratat om innan men man förstår kanske inte för man väl är där liksom. Vi bodde ett bra gäng där på 5 killar liksom, vi hängde mycket tajt och sen så var det träning varje dag, matcher och en sjukt häftig upplevelse. Tyvärr ingen medalj men någonting som jag tar med mig ändå. Och nu är du hemma i Djurgården igen, hemma på Hovet. En bekant mark minst sagt för en del. Du har ju spelat många matcher här. Är det några speciella minnen som sticker ut från din tidigare tid här på Hovet? Ja, när du säger så, såklart är det liksom sista säsongen liksom när vi gick nästan hela vägen liksom. Sen även min första säsong var också, vi gick nästan hela vägen. Vart ser vi då med? Men sen är de här, det är som ett minne jag har när jag kommer tillbaka från min skada första matchen liksom och det är fullsatt här och jag får vara på line-upen och de väntar mig till sist och sen när jag liksom ropar upp mitt namn och åker ut och hela Hovet som ställer sig upp och applåderar. Det var, jag får nästan gåshud nu när jag tänker på det. Det var sjukt mäktigt liksom och för mig har liksom alltid fansen varit gett mig en jäkla energi och just då var det som att det gav mig den energin jag behövde för att komma tillbaka och liksom spela så bra som jag kunde liksom. Och återkomsten blev offentlig nu tidigare i veckan. Jag kan tänka mig att du har fått några meddelanden sedan dess. Ja, men det har varit jättekul. Bara positiva liksom och känns som att många är liksom taggade på nästa år och det är jag med och många andra spelare som jag har pratat med också så jag tror vi alla ser fram emot när det väl börjar liksom. Så det ska bli kul.